Hej och välkomna till en ny vlogg. I den här vloggen kommer ni få hänga med i ett litet renoveringsprojekt. Det här projektet ska alltså bli en lekstuga till Jolin. Vi har använt den här boden till, som ni ser, bara massa skit egentligen. Massa gamla windsurfing-grejer som inte används på flera år. Vinterdäck. Dockhus. Ja, du vet, man bara ställer in saker här bara för att bli av med lite, förvara på ett annat ställe. Och först hade vi egentligen tänkt att vi ville ta bort hela det här utrymmet. Alltså ta bort det helt och hållet, att vi inte vill ha kvar boden alls. Men sen så kom vi på att vi kan ju faktiskt göra om det här till en lekstuga. Så nu ska vi göra den här lite mer modern och lite fin. Bort med de här fönstren, in med lite nya fönster, bort med dörren, in med ny dörr, måla om hela, nya foder så man får bort de här kringelkrokarna. För det här passar inte alls in riktigt i våran stil som är på övriga huset liksom. Så vi behöver få en lite mer modern touch på den här för att den ska passa in här. Här ska också ett nytt fönster in. Så det här kommer nog bli bra, tror jag. Jag hoppas det. Så nu är min pappa och Claes i full gång med att byta det första fönstret. 5-6 mm för stort. 8 kanske. Vilka handymans. Ny dag, nya möjligheter. Idag ska vi fortsätta med bygget på projektet lekstugan. Som ni ser så har vi kommit en liten bit på vägen. Vi har satt dit fönstren. Och så ska vi försöka skrapa bort en massa gammal färg. Börja måla både in- och utvändigt idag. Jag hoppas att vi hinner med ganska mycket idag. Så att vi kommer framåt i det här projektet. Jolin vet fortfarande inte om någonting. Hon har inte anat någonting. Så att det bådar gott för att hon ska få en bra surprise när hon fyller år. Vi har rensat ut jättemycket igår. Men vi kommer fortsätta som sagt idag. Vi har även rättat upp boden. För den stod jättesnett. Den lutar framåt och lite sidled. Så nu har vi pallat upp och liksom fått den i bra nivå. Så det här gjorde vi igår. Så idag får ni hänga med lite så får ni se hur det går framåt i vårt lilla miniprojekt. Väldigt mycket furu. Asfult. Men med lite berg så blir det lite magic. Som sagt, det gör jäkligt mycket med de nya fönsterna. Nu är det bara en ny dörr också som ska få plats. Nu är det måla. Äntligen. Det här är vad vi gör just nu.
jävligt tråkigt. Men måste ta bort all flagande färg. Så vi står och skrapar med sån här. Skrapa så här. För att få det att lossna. Sen har jag kört med den här. Och sen kör vi även med denna. Borsten. Och borstar. Riktigt jäkla skitbråket som sagt. Men det känns ju jävligt onödigt att börja måla på det om det inte är ett bra underlag. Så det var vad jag får göra. Står i bikini just nu. Så man får ju faktiskt förena lite nytta med nya också. Det är bra. Klassa på utryckning. Jag hör blåljus här nu också. Så att jag och barnen har plockat jordgubbar med sin farmor och farfar. Så att ja, jag får nöja mig med det här. Samtidigt som jag också målar. Här börjar det ta sig. Det börjar bli vitt. Taket målat en gång. Väggarna målade. Den här väggen målade 3 gånger. Den här är målad 2 gånger. Vi ska måla, eller vi ska göra ett nytt golv också. Här är vi lite kluvna om vi ska lägga ett nytt golv. Alternativt om vi ska slipa ner det här golvet och måla det i någon typ gråbetsaktig färg. Vi får se. Nu börjar det ta sig lite här. Vi har målat utvändigt och här under. Det är en jäkla skillnad. Vi ska byta dörr. Jag håller på att leta efter en dörr. Alltså det blir ett helt annat utseende på den här boden. Det är väldigt kul. Nu har vi kommit till golvbeläggningen. Här är en sån här. Som ligger under golvet. Supersmidig grej. Som man bara kan bryta sönder. I lagom storlek. Och sen här är golvet. Ett litet ljusgrått. Vi tog typ det billigaste möjliga vi hittade. 79 kronor kvadraten på Rusta. Golvplankan slagen. Alltså skaplig skillnad. Nu är det en ny dörr som ska plats. Foder runt fönster. Och möbler såklart. Hon har en fin vy ut till vårt lilla trädgårdsland. Nu åker dörren på. Har sågat upp ett större hål. Och satt fast tarmen. Får vi se hur dörren ser ut. Jag gjort fel nu och det här är pinsamt. Jag skiter i det. Kör. Riktigt nog fan. Lite mer modernt och fint. Perfekt. Nu blir det mer och mer finish här. Nu sätter vi dit lite foder runt fönster och dörrar. Dörren är målad. Grått. Här ska vi självklart bort. Lite tejp bara. Men nu är det verkligen slutklämmen så här dagen innan hennes födelsedag. Stressen är enorm. Nej då. Vi försöker verkligen få klart allting nu tills hon förlorar imorgon. Så nu vill vi verkligen försöka knyta säcken kring allt det här. Jag måste ju åka på larm ibland och rädda lite liv. Ja, Klas har världens sår på näsan.
Så går det. Japp. Alltså det blir ju sån stor skillnad. Värsta helheten. Det ser liksom mer klart ut nu. Möblerna är på plats. Alltså det här, jag är så himla lycklig för det känns som att det här blev så himla bra allting. Men som sagt, nu så ska vi bara hitta en möblering på allting också. Jolins fina dockskåp ska få vara här inne bland annat. Och sen det här köket som jag har renoverat. Eller renoverat, men gjort om lite. En liten docksäng, en spegel, en hylla, lite bord och stolar, lite andra hyllor och grejer. Sen så ska ni få en hel del saker i present också imorgon. Så vissa saker kommer ni liksom, alla grejer som hör till det här som kastruller och men du vet, små matgrejer och lite sådana saker, där kommer hon få öppna paket här inne i lekstugan imorgon. Så att hon får lite saker som ska vara här inne också såklart, för det behövs ju faktiskt. Men nu kör vi lite möblering! Äntligen klara med det här projektet. Det tog så galet lång tid att göra det här. Man tror att det ska ta mindre tid än vad det faktiskt tar. Men nu har vi gjort det sjukt noggrant och ordentligt också. Eftersom att tanken är väl att det här kanske kommer bli typ någon gäststuga eller någonting. När Jolin inte vill ha det som lekstuga längre. Men innan jag visar resultatet så tycker jag att, att ni ska kika på förebilderna. Så att ni inte glömmer bort för hur det faktiskt såg ut innan. Så ta en kik här. Visst är det helt galet hur det faktiskt såg ut. Men nu, när ni vet hur det såg ut innan och kommer ihåg det, så kikar vi på resultatet som kommer här. Visst var det helt galen skillnad. Vi är oerhört nöjda. Jolin blev superglad. Vi har gjort, eller det kommer dyka upp ytterligare en vlogg där ni kan kika in ett do-it-yourself-projekt på det lilla köket som jag gjorde. Och så kommer det också dyka upp självklart en födelsedagsvlogg där ni får se Jolins reaktion när hon kliver in här i sin nya lekstuga. Och också lite när ni får hänga med på hennes födelsedag. Så tack för att ni tittade på den här vloggen. Jag hoppas att ni tyckte det var kul att ha en lite annorlunda renoveringsvlogg. Vi är supernöjda med resultatet och Jolin älskar sin nya lekstuga. Så tack för att ni tittade. Ta med gärna upp och prenumerera så här ser vi. Hejdå!